Välkomna till Opinion Live, vår säsongspremiär. Och vi är då tillbaka för en sista fantastisk höst. Vi ska ge de bästa debattörerna och de hetaste debatterna såklart. Och vi börjar ikväll, vi ska till Uppsala. Vi har samlat Uppsalaborna för att diskutera problemet med att så många unga tjejer och kvinnor känner sig otrygga och är rädda för att utsättas för sexbrott. I den debatten så möter ni bland andra Ebba Busch Thor. Och sen så ska vi avhandla krokodilattacken på Skansen med Jonas Wahlström. Ja, många unga kvinnor och tjejer i Uppsala känner sig otrygga och de är rädda för att utsättas för sexbrott. Och i början av augusti, på bara en vecka, så skedde ju 2 våldtäkter och 2 försök till våldtäkt. Och efter det här så fick många tjejer nog. Och en av dem är här ikväll, så jag säger välkommen. Ned Amelie, här är du. Applåd. Ja, men om du skulle börja sätta bilden för oss då, vad det är i Uppsala som ni unga tjejer upplever, hur skulle du beskriva det? Jag kan sätta min bild. Mm. Jag var på väg hem den kvällen då de här våldtäkterna skedde. Och min bild var en vanlig kväll, klockan efter 12. Det är inte så sent. Jag är på väg hem från centralstationen och när jag går, det är inte jättemycket människor. Egentligen ska inte det spela någon roll, men jag började kika runt mig. Kan inte lyssna på musik, för jag vill inte missa om jag hör något. Så jag låter bli musiken. Jag går och sen så börjar jag gå snabbare. Och jag går liksom till slut, börjar jag springa. Och då stannar jag upp och bara, varför springa? Så bara, där kommer en bil. Jag blev rädd. Ta mig hem, kommer hem och så blir jag frustrerad. Varför reagerar jag så här? Och det här är inte första gången jag reagerar så. Och jag är modig. Men jag blev rädd och det var inget att bli rädd för. Och det är den oron som just nu har spridit sig i Uppsala. Det är den oron vi tjejer och icke-binära känner. Mm. Och vad gjorde du då? Du startade en Facebookgrupp. Ja, jag kom hem. Den här frustrationen i mig släppte ju inte. Den bara växte och växte. Sen hörde jag om Rågsved Garris. 2 tjejer som, ja, Rågsved också varit lite stökigt. De startade en Facebookgrupp. Och den här Facebookgruppen tänker jag, gud vad enkelt. Mm. Jag sa till mamma, nu startar jag en Facebookgrupp. Väldigt lätt. Dagen efter är vi 2000 medlemmar. Det bara ökar. Idag firar vi 2 veckor. Vi är 17 000 medlemmar. Mm. Vad heter ni? Uppsala Garris. Ja, just det. Och vad är poängen då? På vilket sätt stöttar ni varandra då i den här otrygga situationen ni upplever? Ja, du hör applåderna från Uppsala. Vi ska snart gå dit. Du har några fans där. Ja, visionen var till en början och den har liksom ökat. Jag tänkte, den kvällen jag gick hem, gud, jag hade velat ringa någon, men jag hade ingen att ringa just då. Och då tänkte jag, tänk om man kan vända mig till Facebookgrupp så jag bara kan ringa någon som är vaken. Idag hämtar man upp varann i sina privata bilar. Man går promenader. Vi har till och med en sidogrupp som nattvandrar. Helt enkelt att man lyfter blicken, vi ser varann och man känner sig sedd. Man är inte ensam. Nej. Vi kommer tillbaka till dig när vi ska gå till Uppsala. Ebba Busch Thor, vi pratar här om att nattvandra. Det vet jag, det här är ju din gamla hemstad och du har varit kommunalråd där. Du har varit ute och nattvandrat. Varför det? Ja, jag bor ju fortfarande kvar här och det här är ju som sagt, det här är min hemstad och jag påverkas och tycker att det är fruktansvärt att jämställdheten nu faktiskt tar kliv tillbaka på många håll. Att kvinnor och tjejer upplever att den mest grundläggande tryggheten faktiskt inte finns där och att man känner att gator och torg inte längre tillhör alla, inte längre tillhör även kvinnorna och tjejerna och att vi alla ska kunna känna oss trygga i våra egna bostadsområden och i våra egna hemstäder. Mm. Och jag vet att Jale Poljarevius som är då polischef i Uppsala, du står där. När man lyssnar här då, så mycket tjejer och kvinnor som vittnar om att den här otryggheten som då också kulminerade under den där veckan, men den har ju funnits tidigare också. Ser du det som ett misslyckande vad gäller er polisen? Nej, man kan inte skylla allting på polisen. För det första, när man pratar om själva ansvaret här, då har vi gärningsmän som begår brotten. Det är där det ska ligga. Och det här är ju ett fundament som har varit sedan 70-talet. Att man har hela tiden förskjutit här mot gärningsmän som ska ha alla typer av fördelar. Och sen så lägger man en ordentlig skuld
satsning på hela samhället, på polisen, på socialtjänsten. Det är alltid någon annans fel. Medan gärningsmännen, de sitter i trygg förvar, får kortare straff, det är svårare bevisföring för våran del och så vidare. Så att det här går inte att köra med det här snacket längre. Men nu är det ju uppenbarligen så att det sker våldtäkter, våldtäktsförsök och att tjejer känner sig otrygga runt män i Uppsala då. Så vad gör man åt det här då? Vad gör ni? Ja, på kort sikt så har ju vi tillsammans med kommunen utarbetat olika typer av planer. Där vi har jobbat med ordningsvakter, med kameror. Man har jobbat med att beskära olika typer av buskage och liknande som kan utgöra viss fara när det gäller överfallsvåldtäkter och liknande. Men detta räcker inte. Det räcker inte att kommun och polis ensamma jobbar med det här, ordningsvakter. Så det vi ser här, det är samhället som börjar reagera nu mot de här kriminella individerna. Och det här räcker inte heller. Det är ännu mer människor som ska in i det här med olika typer av vittnen, boende, alla möjliga som ser detta. Hela samhället har ansvar i detta och ska mobilisera sitt arbete. Det är min bestämda uppfattning. Jag får en applåd där. Men Ebba Busch Thor, för att du är inne på att du tycker att politikerna har blundat för utvecklingen. Kan du utveckla det lite? Nej, men alltså, det går inte att komma ifrån det faktum att vi faktiskt är, att det faktiskt har varit för få som har sagt ifrån den oacceptabla utveckling som vi har sett på många områden. Om vi pratar om just polisens arbete så är det ju ett faktum att vi har för få poliser i Sverige. Svensk polis gör en jätteinsats. Här i Uppsala har man jobbat jätteväl ihop med socialtjänster, ihop med det förebyggande arbetet, engagera familjer, föräldrar som behöver hjälpa till att sätta gränser för sina ungdomar, sina barn tidigt. Hela den kedjan. Men det saknas poliser, man är för få kollegor, man har haft en för tuff arbetssituation med för låga löner. Och det hamnar ju faktiskt på politikens ansvar. Och det är därför vi i den budgeten som vi fick igenom förra året, KDM-budgeten, faktiskt hade utrymme för 10 000 fler polisanställda. Men sen måste det också till skärpta straff. Idag har det varit möjligt för våldtäktsmännen att komma undan med alldeles för låga straff. Men vad ännu värre är, det är det faktum att våldtäktsanmälningar faktiskt läggs på hög. 8000 anmälningar förra året ifrån kvinnor som blev utsatta för våldtäkter. Men många av dem läggs bara på hög. Jag vet hög. Att du pratar om ett mansöverskott i Uppsala också. Vad menar du då? Nej, men vi ser i vissa grupper och som följd av en del av invandringen också att det har kommit betydligt fler män än vad det har kommit kvinnor. Det skapar också en annan dynamik, en annan problematik. Det här har inte på något sätt att göra med etnicitet eller med hudfärg. För vi alla bär kapaciteten att stå upp för alla människors lika rätt och värde. Men kommer man ifrån ett land där man har matats med att kvinnor är mindre värda, att vi förtjänar att bli kallade alla möjliga olika saker och faktiskt förtjänar att bli utsatta för våldtäkter, och vi inte klarar av att hantera integrationen, säga vilka värderingar som måste gälla alla här, då är ju det en stor del av problematiken. Ja, och du står ju där bredvid Erik Pelling. Du är kommunalråd idag i Uppsala. Något som Ebba Busch Thor var mellan 2010 och 2015. Hon säger att ni blundar för utvecklingen och integrationsproblemen i Uppsala. Vad säger du om det? Kanske inte Uppsala specifikt har jag inte gett mig på. Vi har ett allvarligt läge i Uppsala. Men jag skulle inte påstå att vi blundar för problemen här i Uppsala. Tvärtom, vi attackerar problemen med allt vi har. Kommunala ordningsvakter för att stötta polisen. Vi bygger ut Uppsala ungdomsjour med socialarbetare ute på stan. Vi stöttar våra nattvandrarföreningar, var Uppsala Garris, det sista helt fantastiska initiativet. Vi satsar på belysning, vi satsar på kameror och vi är hela tiden på jakt efter nya åtgärder. Vi ligger på regering och riksdag, för här är alla partier i riksdagen som måste ta ett ansvar och tillskjuta resurser. Till Uppsala kommun och till andra kommuner, för det är vi som gör jobbet ute på gatan. Men det går att vända. Det handlar som du säger, Ebba. Det handlar om normer och värderingar. I grund och botten handlar det om kriminella individer. Oftast män med en jäkligt taskig kvinnosyn. Det är ett stort problem, men det är någonting vi kan göra någonting åt. Det börjar i skolan, men man kan göra insatser på många andra ställen också. Och framförallt handlar det om att vi alla som samhälle säger ifrån. Jättebra med unga tjejer som nu går ut på stan och säger ifrån. Men alla vi killar måste göra dem sällskap och se till att sätta stopp för det här. Ja. Ingen men det är ju något som har hänt, Erik, som gör att tjejer känner att det har gått så långt att man måste organisera sig, att man måste nattvandra, eller hur? Det är ju ändå någonting där som har pågått. Vad är det då, skulle du säga?
Ja, vi har ju sett det här i ett antal mätningar att otryggheten bland framförallt unga tjejer har ökat. Ja. Exakt vad det beror på vet vi inte riktigt. Mm. Men vi har vidtagit åtgärder successivt för att vända den utvecklingen. Och vi försöker förstås ta reda på vad det beror på. Men det handlar inte minst om killar som drar runt i större gäng på stan. Det är många som blir skrämda av den typen, och det försöker vi stävja. Polisen, våra ordningsvakter, vår ungdomsjour tar ett snack med grabbar som man möter och försöker föra en dialog, och handlar väldigt mycket om att diskutera, men också att de individer som faktiskt begår brott, som är kriminella, de måste vi ta sig förvar, och där gör ju Jarle och Uppsala polisen ett fantastiskt. Det står ju, jag tänkte arbete. Jag ska gå till, det finns en politiker till där, Simon Alm från Sverigedemokraterna, men jag tänkte bara, det står ju lite tjejer här, så jag tänkte gå direkt till källan och fråga er, för nu pratar de om att man gör ganska mycket insatser och det är ju fantastiskt med alla organiserar sig, men om ni skulle beskriva, vad vill ni se göras? Här kommer någon, vad heter du? Ja, hej. Jag heter Karin Karlsson, är ordförande för Uppsala studentnationers samarbetsorgan. Okay. Uppsala studentnationer har tillsammans ungefär 35 000 medlemmar, vilket är 15% av Uppsalas befolkning. Vi jobbar tillsammans med kårerna för att skapa en studentkultur där det är helt oacceptabelt att man skulle liksom kunna göra någonting ont mot en annan människa, och vi försöker skapa en trygg miljö. Men vi är väldigt begränsade till våra egna lokaler och våra egna evenemang. Jag undrar dels, vad mer kan vi göra för att våra studenter ska känna sig trygga, oavsett om de åker hem från campus eller om de åker hem från en nation sent på kvällen. Och vad det långsiktiga arbetet är för att öka säkerheten i studentområdena. Är det här en fråga du vill ställa till polisen? Jarle framförallt. Ja, Jarle, du får svara på det. Ja, vad ni kan göra, det är ju helt klart att ni måste jobba med kulturen. Och då pratar vi just det här, att vad är acceptabelt och vad är inte acceptabelt. Vi tycker att det är självklart, men det är inte självklart. Och det gäller allt från små pojkar till vuxna män. Så att det är ju en del i det här, och det är någon slags långsiktigt arbete. På kort sikt så måste ni jobba med anmälningsbenägenheten. Jag kan säga att det kommer väldigt lite anmälningar. Det kommer i så sätt ingenting från nationerna när det gäller brott. Och att ni ska vara helt felfri och aldrig begå brott, det tror inte jag på. Så det är ytterligare en del som ni måste jobba med, att utöka anmälningsbenägenheten på saker som inte är rätt. Mm. Jag sa innan, Simon Alm från Sverigedemokraterna, för jag vet att du tycker att alla politikerna hycklar här nu, både Ebba Busch Thor och Erik Pelling. Du skulle utveckla det. Ja, Sverigedemokraterna har ju länge drivit att vi vill ha hårdare straff, vi vill ha högre lägsta straff, vi vill att utländska våldtäktsmän ska utvisas obligatoriskt vid fällande dom i våldtäkt. Vi vill ha ett mer brottsofferperspektiv där vi ser till att det är högre skadestånd och där staten går in och tar ansvar för att skadeståndet kommer brottsoffret till dels. Vi måste se till att vi har fler poliser klart på gator och torg, och här i Uppsala måste ta vårt egna ansvar. Jag minns tillbaka till tiden då Ebba Busch Thor var kommunalråd. Då röstade du ner våra förslag om kommunala ordningsvakter. Du röstade ner våra förslag om kameraövervakning. Och istället för att ta trygghetsskapen åtgärder som idag det kan göra ett långsiktigt effekt, har du släckt gatubelysningen i Uppsala under en sommar, då var det som allra sämst från ledningens sida. Man släckte belysningen för att spara pengar. Så såg det ut när Kristdemokraterna styrde i Uppsala. Och det var dåligt. Men Socialdemokraterna har inte gjort saker mycket bättre sedan dess. Utan det har ju fortsatt tills polisen till slut gick ut och sa att Uppsala fått en helt ny gatubild. Då någonstans började hända saker. När vi fått en helt ny gatubild för ett par år sedan, då händer det saker. Men fram till dess har vi bromsat Sverigedemokraternas långsiktiga förslag på kameraövervakning, ordningsvakter och andra åtgärder som nationellt hade kunnat... Ska de få svara då? Ebba Busch Thor? Jag tyckte att det var ett urbota dåligt förslag då att släcka gatubelysningen, och det stod jag för då, det står jag för idag också. Men du kastar skit på fel partiledare i det här läget. Alltså, mycket av det som du lyfter här, det har vi drivit, det börjar vi nu äntligen få igenom. Jag tycker att det är problematiskt att det fortfarande på nationell nivå, nu är det inte så många nationella politiker här idag, att man har haft diskussioner kring när vi har lyft att det behövs fler poliser. Då har man kallat det för sifferbingo. Man har kallat det att försöka köpa polisernas röster när vi har lyft frågan om att höja polislönerna. I KDM-budgeten som vi fick igenom förra året, och där vi inte var rädda för att ta emot Sverigedemokraternas stöd i riksdagen, för att vi var fokuserade på att göra skillnad, göra det vi trodde var rätt,
så fick vi igenom den sortens satsningar. Mm. Men jag tycker att lokalt här så är jag väldigt glad över att mina kristdemokrater har drivit på för just ordningsvakter och att det har funnits en sån bred samstämmighet nu mellan de politiska partierna för att faktiskt på plats det. Men i kommun efter kommun runt om nu i Sverige så försöker många kommuner ersätta poliser med ordningsvakter. Båda behövs, men man kan inte ersätta det ordinarie polisiära arbetet bara med ordningsvakter. Som Erik, ska då, få svara bara, kommunen ska nu stå för. Nickar du studion? Ja, gäller det om ordningsvakterna? Erik? Bland annat. Ja. Jag känner mig inte riktigt igen mig i Sverigedemokraternas bild som målas upp här. Ja, men vi är beredda att vidta de åtgärder som krävs. Jag är glad att vi har en bred politisk enighet i Uppsala. Det borde kunna finnas den enheten också i riksdagen. Men att peka ut grupper, att ställa liksom, att peka ut och säga att det är invandrare eller en viss etnicitet som står bakom där, det kommer ju inte leda till en lösning. Jag är stolt över att vara borgmästare i en stad med människor med en mängd olika länder, många olika bakgrunder. Och vi är alla en del av den här staden. Det är killar med dålig syn på tjejer som ska bekämpas. Men om man inte pekar ut, men om man pratar om att det finns problem som har funnits då, för det har ju polisen i Uppsala också pratat om, med ensamkommande som har fastnat i missbruk och att det har varit problem, att det också har skapat stök och otrygghet. Är det ett problem att folk pratar om det? Nej, de problemen ska vi hantera och det gör vi också här i Uppsala. Det är det som vi har vår ungdomsjour till, det är det vi har våra poliser till, det är det vi har våra kommunala ordningsvakter och människor med annan bakgrund också förstås. Mm. Vi angriper problemen. Okay. Vi försöker inte gå tillbaka till Nadda. Syndabockar ut. Ja, så nu får vi höra mycket politikerna passar på med sina förslag och sen så pratar vi också om det här att det kommer upp ibland att det också är så otryggt för att man har tagit emot många, framförallt ensamkommande. Vad säger du om det då? Det här är din hemstad. Det här är fantastiskt. Det är exakt det här jag är rädd för. De sitter och dividerar om vem som gör det bästa jobbet. Släpp det. Jobba tillsammans. Det är ju precis det här som händer. Att när de träffas, då... Ja, du och jag gör inte. Ja, men du borde gjort det här. Vad händer med gemenskapen? Det här är precis därför Uppsala är där vi är idag. Vi jobbar inte ihop. Det vi gör är att vi ska vara bäst och störst. Släpp det. Släpp dessutom för att hitta boven. Boven kommer alltid finnas. Vi kommer aldrig bli av med boven. Nej. Lösning. Men politiker är ju i sig. Jo, men de behöver samarbeta. Det de gör är att de inte samarbetar med oss medborgare. Jag som medborgare startade en Facebookgrupp och nådde ut till tjejer. Men ingen av er kom fram till mig och frågade vad kan vi göra? Hade det hänt? Jobba ihop. Kommun, politiker, medborgare. Det är då magi sker. Mm. Det nickas lite bakom och leda. Kan man skicka en mikrofon till tjejerna där bakom kanske? Är det någon som vill säga något där? Är det någon där som applåderar nu? Som skulle jag säga någonting? Ska vi se där bakom? Nu tror jag att det applåderas så mycket så ingen vet vem Nej, vi ska skicka men Ebba, micken kan till. Kan inte du ge mikrofonen till någon? Se om det är någon som vågar ta den där bakom av tjejerna. Ja. Skicka den hit. Hejsan, mitt namn är Joelle och jag är en av administratörerna för Facebookgruppen med Nadda, Uppsala Garris. Jag hör vad alla ni säger, väldigt viktiga punkter. Dock håller jag med såklart Neda när hon säger att vi måste samarbeta. Värdegrunderna som vi har i Uppsala Garris är säkerhet, trygghet, gemenskap. Det är den atmosfären vi vill skapa bland oss tjejer, bland medborgarna. Ett starkt civilsamhälle i kombination med våra politiker, våra kommunala anställda. Ja. Vad vill du ha av politikerna då? Nu har du chansen, nu står du där med dem. Vad vill du ha ut av dem? Jag vill först och främst säga tack för att ni är här och att ni gör det här med oss. Men jag vill att ni ska se lösningen. Långsiktiga, vi har skött de kortsiktiga just nu. Där vi tar kontakt med tjejer. Öppna en plattform för dem att kunna nå ut till varandra och visa att de är inte ensamma som tjejer. Nu vill jag att ni ska visa oss hur vi kan göra långsiktiga lösningar på det här och uppehålla den här tryggheten som vi försöker skapa nu kortsiktigt. Jag skulle bara passa en mikrofon till Jale igen, för jag vet att det är inte bara så att det handlar om, nu pratar vi om rädslorna för sexbrott, men det finns ju också en känsla av otrygghet eftersom det har varit det är gängen, det är narkotikan, det var 10 skjutningar sedan i maj månad i Uppsala, varav den senaste faktiskt var i natt i Gottsunda. Kan inte det här också bidra till att folk som bor i Uppsala känner sig otrygga?
Definitivt är det på det sättet. Det handlar inte bara om brott av typ sexuell ofredande och våldtäkter. Det handlar även om personrån, det handlar om våldsbrott. Det handlar om, i synnerhet med skjutningar. För det, vi får inte glömma, det dör folk på gator och torg med vissa mellanrum här. Och vad det handlar om här, det är det, när man pratar om samarbete. Jag kan inte dela uppfattningen man säger att man inte samarbetar. Vi har haft samarbete med kommunen i många, många år. Vi håller på med samverkansavtal i flera år. Sen kan ju vän av ordning tycka då med facit i hand. Ja, men vad har ni lyckats med? Men det handlar inte bara om att man på kort sikt måste gå i mål med olika delar. Det här är en lång process och jag kan dela uppfattningen där man säger att när vi pratar om gärningsmän, vi måste få någon form av inlåsningseffekt. Det går inte att man begår olika typer av brott och sen går man loss på grund av allting någon slags 2/3 straff som någon har hittat på. Men hela världen skrattar ju åt det här om vi ska vara ärliga. Det här håller inte. Utan vi måste få brottsoffren att lyssna på dem mer och skuldfördelningsläran när man pratar om att man, hur var du klädd, hur var du sminkad, vad gav du för inbjudande del och så vidare. Det där måste bort nu. Gärningsmännen, de får sona det de gör. Och det handlar om att skydda brottsoffer och inte att alla ska rehabiliteras. Jag vet att det är en kille där som vill säga någonting, hör jag i mitt öra. Som Sultani tror han heter. Får hjälpa mig. Där är du. Ja, hej. Det är Sultani. Det är jag. Hej. Hej. När du står och lyssnar på diskussionen här nu då. Ja. Nu pratar man om brottslighet och man pratar om stök med ensamkommande. Vad tänker du då? Ja, jag tycker om att det här är uttryck. Otrygghet i Uppsala, men vi killarna också, som jag är en av de invandrare, jag också känner sig otrygg. Men det är inte alla invandrare, man ska inte dra alla över en kam. Och ja, och vi vill att de ska göra, att det ska vara de som gör det här dumma saker och de ska ha hårt straff. Och det ska inte sprida otryggheter till alla. Och det är många svenskar som inte träffat invandrare. De har en annan bild för oss. Att de räddar oss för att de säger att de är invandrare. De gör dumma saker. Men vi vill verkligen att komma in i samhället. Vi ska träffa svenskar. Att vi kommer i samhället. Att vi ska hjälpa varandra och politikerna och alla. Att vi stöttar tjejerna och killarna. Att vi ska göra trick i Uppsala. Jag tänkte höra med dig, nu startade ju ni den här Uppsala Garris och ni är enormt många tjejer som engagerar. Har det kommit någon motsvarighet så här bland män och killar i Uppsala? Jag ler brett. Ja, du ler brett. Jag ler brett för att min killkompis nådde ut till mig och sa, vad kan vi göra? Och det finns en killgrupp, den heter Uppsala Shonos. Shonos står för grabbar på slangspråket. Så det finns, killar kan nå ut. Dessvärre är talet inte lika stort där. Jag tror de är, nu törs jag inte svara, med 200 medlemmar jämfört med våran grupp. Så killar kan göra något. Som sagt, det jag är inne på är gemenskap, tjejer och killar tillsammans. Hur länge orkar ni nattvandra och hålla på då? Alla vi har ju heltidsjobb, så vi gör ju det här utöver. Det här är en hjärtefråga. Men så länge jag kan vandra otryggt i min stad så kommer jag köra på som bara den. Vi kör på. Jag tänkte, Emelie och Anders, när ni står och lyssnar på debatten här. Vad tänker du, Emelie, om det här? Jag tycker att det är ett jättebra initiativ ni har gjort, verkligen. Och även med att killarna ska göra det. Sen tänker jag, om jag ser till min roll som lärare, så ofta är det så att om man kallar till ett utvecklings- eller föräldramöte, så de som kommer är oftast inte de som behöver det. Utan det är de väl får säga snälla. Precis, så att ni som är i den gruppen, det är ju förmodligen ni som aldrig skulle göra någon annan någonting. Utan problemet blir att nå ut till dem som aldrig skulle bli en del av er grupp, för att det är de som ställer till bekymmerna. Och jag tror att man måste, människor som kommer till Sverige, jag tror vi måste vara väldigt tydliga med vilka värderingar man har och att vi är lika i könen i Sverige. Vi gör ingen skillnad på om man är homosexuell eller heterosexuell eller man eller kvinna. Utan att vad viktigt det är att alla är lika, för man pratar alltid om detta. Men jag tror att man på något sätt ska se till att människor som, de yngre som kommer till Sverige, de ska få detta genom skolan. Det är skolan har en oerhört viktig roll i detta. Och de äldre ska få det på något annat sätt. SFI. Anders Finberg, vad säger du? Det kommer med. Nej, men jag tror att det är ett fantastiskt initiativ som ni har gjort. Och jag tror ju att det här handlar väldigt mycket om att göra både de snabba sakerna som ni gör med nattvandringar, det som polisen pratar om. Men sen handlar det långsiktigt om att ändra normer och värderingar. Vi fick en samtyckeslag nyligen som handlar om att ändra liksom människors värderingar kring att sex ska vara någonting som alltid sker frivilligt.
Vi måste på ett motsvarande sätt jobba i skolan för att liksom ändra värderingar. Jag tror att man gör sig en otjänst om man försöker säga att det är något slags invandrarproblem som ju liksom svävar över den här diskussionen. Därför att det är det inte, utan det är någonting som är ett mansproblem. Och det löser man genom att tillsammans diskutera, tillsammans ändra värdegrund. Så jag skulle ju säga att man behöver långsiktigt göra det. Och det är väldigt stort ansvar på kommunen att man gör det. Jag tror att vi har någon som är säkerhetschef på Resecentrum där vi befinner oss. Vi är väldigt glada att vi får vara här. Var står du? Där ska vi se. Hej, vad heter du? Hej, Micke Englund. Ja. Ja, vad säger jag? Man blir bra sugen att slänga sig in i debatten här. Det görs jättemycket bra arbete för trygghet och säkerhet i Uppsala och i andra städer. Vi som äger och driftar de flesta stationerna i Sverige i centrumlägen. Vi samarbetar med Uppsala, med polisen i Uppsala och i de... Ja, jag skulle säga alla. Men även fast ni gör det, jag hör ju vad du säger, jag hör ju vad politikerna säger, så har ju ändå brudarna själva dragit igång de här grejerna. Så någonstans har det ju inte funkat. Någonstans har ju folk känt sig otrygga runt Resecentrum eller i parkerna eller vad det nu kan vara. Ja, det var precis det jag tänkte komma. Ja, okej. Okay, ja, det de här tjejerna gör, det är helt fantastiskt. Och det är de vi ska lyssna på. Det är det de säger här att vi ska göra också. Och när jag känner lite vad vi misslyckas med. Det är det som vi också i våran undersökning här i Uppsala som blev klar i våras och som är presenterad för kommunen och polis. Det vi misslyckas med här, utav de 9 klossar som vi mäter ifrån i intervjuer och vi är runt och tittar i 500 meters radie runt den här stationen, det är information. Information det Jale säger att vi gör, det vi säger att vi gör, det gör vi faktiskt och det skapar en trygghet. Och sen måste vi också se till att tjejerna känner sig trygga till och från våran station. För här inne så visar våra undersökningar att de är trygga, men inte på vägen Nej, hit. Nej, utan det när de går ut från där det är ljust och så vidare. Ja, vad säger du nickar? Jag instämmer. Fantastiskt att ni vill hjälpa till. Problemet, eller det som jag skulle vilja se, är också att man faktiskt släpper lite skrivbordet och kommer ut i verkligheten. Testa att gå ut sent på natten och kika. Det är inte kul att gå till och från centralstationen. Och en gång i tiden tyckte inte jag det. Idag tycker jag det. Det är ett bra tips till vissa av er då, att testa och hänga civilt, runt på alltså, inte på som nätterna. Politiker. Nej, civilt. Inte i politikeruniform. Ebba Busch, kort. Nej, men, och jag var ju ute med Malin som har varit med och dragit igång det här nattvandringsgänget. Och det är väl det jag skulle vilja uppmuntra till. Att vi behöver bli fler som vågar bara säga hej till en medmänniska och fråga, ska vi ta följe hem? Mm. Kan vi hjälpas åt på något vis? Och det är där det här initiativet är så otroligt viktigt. Men det kan inte stanna där, för det är uppenbart att allt det goda arbete som redan görs, det räcker ju inte. Och då måste man kunna se att det är olika typer av gärningsmän kräver olika typer av insatser. Våld i hemmet kräver en typ av insatser. Huskrar som Uppsala hem jobbar med. Jättebra Absolut. Initiativ. Men när man på kort tid får många invandrare som har en helt annan kvinnosyn, då måste man ha en annan typ av integrationsinsats. För det smärtar mig verkligen att höra den här killen som beskriver hur han misstänkliggörs bara för att han är invandrare. Och det är det som händer när man då inte tar tag i integrationsproblemen på en gång. Och det sista jag vill lyfta som en konkret sak. Ja, men vänta lite, för nu måste vi gå tillbaka till Nedda, för tiden rinner det iväg. Det handlar om utredare som kan utreda de anmälda våldtäktsfallen. Nej, jag tänkte gå tillbaka till dig, Brita Politi. Hon säger ändå det, att man måste kunna prata om flera saker samtidigt. Och det här är ju något som har blivit lite så här, som en helt potatis. Ska man kunna prata om integrationsproblemen samtidigt som man pratar om det här? Ska man inte kunna det? Vi behöver ju prata högt om saker och ting. Absolut. Jo, det ska man kunna prata om. Det är viktigt att vi gör det. Vi är lite rädda för det. Det är väldigt svenskt. Vi behöver bli lite osvenska. Vi behöver prata högt om saker och ting. Det är ju ett problem. Det har varit länge. Ta upp det. Men stanna inte vid problemet. Gå vidare sen. Prata med medmänniskorna. Prata med de som faktiskt bor i staden. Ja. Vill du hälsa något till Uppsala? Vi ska avsluta nu. Vill du hälsa något till dina kompisar? Lyft blicken. Det räcker med att bara lyfta blicken. Kolla när ni går ut. Hälsa. Bara där skulle jag känna mig trygg om någon lyfter blicken och säger hej. Det är någon som såg mig där. Så bara det. Börja med att lyfta blicken och hälsa på varandra. Väldigt osvenskt även det. Okej. Och sen ska vi låsa in brottslingarna, eller hur, Jale? Ja. Definitivt. Det är det viktigaste i slutändan. Att den skaran minskar. Ja. Tack så hemskt mycket Uppsala för att ni ställde upp. Tack Nedda. Vi ska byta ämne. Hur lång tid har jag?
fråga min redaktör, hur lång tid har jag? Jag har 3 minuter och då ska vi säga det att vi ska lite kort avhandla den här fruktansvärda krokodilattacken på Skansen som skedde på en privat kräftskiva. Och nu har vi med oss då Jonas Wahlström som var den som anordnade kräftskivan då, som är chef på Skansen Akvariet. Hej Jonas! Hej, hej! Hej! Jag vet att du har berättat om det här förut, men om du bara lite kort kan gå tillbaka till det ögonblicket när den här attacken hände på den här mannen då. Han, som jag förstår det, reser sig och håller något typ av tal. Ja, det stämmer. Och sen kliver han upp på en avsats mot krokodilen och har då ryggen mot krokodilanläggningen och lägger armen över glasrutan då, som han har kommit upp i höjd med. Och då kommer en krokodil och attackerar och byter tag i armen. Mm. Har du pratat med mannen? Tänker, är det en bekant till dig? Har ni pratat efter det här? Nej, det har vi inte gjort, för han är kvar på sjukhuset. Det krävs ju mycket sån här kärlkirurgi och liknande för att få ordning på det här. Mm. Så jag har inte pratat med honom. Nej. Då undrar jag, den här herrklubben då, som du är medlem i. Varför har man kräftskiva vid krokodilerna? Därför att det är en väldigt unik miljö. Det har ju kommit upp kritik nu att vi ska inte ha fest bland djuren. Och så är det ju inte. Så är det ju inte. Vi har ju inte några kalas in hos lemurer eller in i regnskogen eller öknen. Men just mellan akvarier där fiskarna simmar och har tänt ända in på kvällarna för att det ska vara en 12-timmars intervall för att ha ett tropiskt ljus. Och krokodiler som är inte alls stresskänsliga där på det stället. Där ordnar vi då middagar under ordnade former. Ja, men jag bara tänker så här, det är ändå ganska nära, det var ju så pass nära att faktiskt den här allvarliga olyckan kunde ske. Och då undrar man, finns det inte andra ställen att ha kräftskiva på? Jo, det finns massor av ställen att ha kräftskiva på, men det här är någonting som har varit under väldigt många år. Och det har aldrig hänt någonting tidigare, och som sagt, det ställe på Skansenakvariet som vi väljer för det här, det är, där finns inga stresskänsliga djur, utan det är ju en miljö som är unik och det uppskattas av alla de som har varit på lyxrestauranger i hela världen. Al Gore till exempel, som driver en stiftelse, han har haft sin representationsmiddag där. Mm. Och sen tänker man ju så här, när man hörde att det var kräftskiva, så ska jag säga att jag tänkte så här, hur många nubbar hade ni intagit? Det var ingen som var berusad, det kan jag garantera. Det är ordning och reda på det. Sen en liten ordningsfråga också. Man talar hela tiden om Skansen och Skansen. Skansen har ingen som helst ansvarig del i det här. För Skansen har kvar ett, det är mitt företag. Och det är helt dåligt jag som är helt ansvarig. Precis. För det här. Och därför tänkte jag avsluta med att fråga dig. För det har ju inledes en förundersökning om vållande av kroppsskada. Och då är det i så fall att man ska utreda om det funnits säkerhetsbrister och vem som i så fall är ansvarig. Är du orolig för den här utredningen? Som sagt, det här var ju inte Skansen. Det här var ju ditt ställe. Det är jag som är ansvarig och ingen annan fullt ansvarig för allt som sker där. Ja, det här är ju en sån här undersökning som sker med automatik. Det sker på alla olyckshändelser, så att vi får se vad de kommer fram till. Mm. Men det kan bli så att det blir fler fester i den här lokalen? Ja, nu har vi framförallt säkrat den här anläggningen. Vi har alltså omöjliggjort att man ska kunna kliva upp och komma närmare djuren. Vi har dessutom ett säkerhetsräcke. Det har vi installerat redan. Det gjorde vi omedelbart dagen innan, så att det inte ska finnas någon som helst möjlighet. Det får bli slutorden, Jonas Wahlström. Tiden rinner iväg när det är hett. Tack för ikväll. Vi ses om en vecka. Hej då.